precis med flyget. Ska vi sätta det här, ska vi prata lite grann. Det är lite intressant för ni har en otroligt liknande situation ni två. Ja. Ni har småbarn. Ni har byggt e-handel från grunden. Ni jobbar med era partners. Så det är väldigt många beröringspunkter. Ska vi börja med det? Hur ska man lyckas jobba tillsammans med sin man? Vad är framgången i att få det att funka riktigt, riktigt bra? Alltså det är så här den vanligaste frågan. Jag kan tänka mig det. Alla frågar. Nej, försöka vara så lite som möjligt med varandra, tänkte jag så här. Det var ju lite tuffare i början tyckte jag när man var bara vi två liksom jämnt. Men så fort som det kom in någon till så var det så här, nu har du ett eget kontor där borta, jag kommer sitta här. Mm. Så vi har försökt dela upp det väldigt mycket så att Marcus gör det här och jag gör det här. Vad det var för er? Delar ni upp era roller tydligt? Ja. Vi är ju ganska olika både inom det liksom professionella och inom det också lite egenskapsmässiga. Så alltså, vi sitter också långt ifrån varandra, precis som du och din man. Ja, så det är ganska tydligt uppdelat. Jag vet inte om du hörde det, för du kom precis med flyg, men Fredrik Winberg sa ju där att du och Christian, som din man heter, är en av orsakerna till att han jobbar med e-handel idag. Ja. Hur känns det att höra någonting sånt? Det är ju ett fint komplimang. Mm. Absolut, det är kul det här. Ja. Kan inte du berätta lite? För vi har pratat en hel del hur man får ihop ett bra samarbete med sina e-handelsleverantörer. Mm. Och jag vet att ni har ett väldigt bra samarbete med många av era leverantörer idag. Det har du poängterat flera gånger. Mm. Men vad har ni gjort för att få till det? Jag tror så här. Vi har vuxit väldigt mycket. Vi har funnits 10 år och nu är vi på ett helt annat ställe än vad vi var i början. Och det har hjälpt oss väldigt mycket när vi pratar med leverantörer. Just att vi har lite mer tyngd och respekt nu än vad vi hade när vi var små och nya. Mm. Och sen vet jag att det var ett genombrott för er när ni blev omskrivna i tillfälle. Det var väldigt många som ville samarbeta ännu bättre efter den händelsen. Vi blev årets e-handlare 2008 och då började skrivas väldigt mycket om oss. Mm. Och då kändes det verkligen tydligt att det var en sån här punkt. Från och med då så var det lättare när vi förhandlade och så. Mm. Mm. Och sen kanske det har blivit så att ni har blivit lite bättre på att förhandla också. Mm, absolut. Vi har lärt oss väldigt mycket såklart under resan. Och nu känner vi att vi har dels massa erfarenhet. Vi har gjort väldigt många misstag såklart. Som alla som känner igen sig här har sagt det också. Så vi har lärt oss mycket. Och särskilt förra året så hade vi ett år när vi hade lite tuffare ekonomiskt. Och då tittade vi igenom alla våra avtal. Och förhandla om dem. Mm. Och, hur vill ni ha avtalen med era samarbetspartners? Vi vill ha dem så tydliga som möjligt så att det mesta eller så mycket som möjligt är reglerat så man vet på förhand vad som händer i en viss situation såklart. Tydligt specificerat. Mm. Jag vet också vid det där tillfället då när ni omförhandlade många av era avtal så kom ni ner ganska mycket i kostnad. Vilket kanske var ett uppvaknande att man kan vara lite tuffare som mindre e-handlare. Jo, men man har så himla mycket hela tiden på sitt bord så det är lätt att glömma vissa bitar. Mm. Och det är kanske ibland lite trist att hålla på och titta på avtal. Mm. Man tycker att det funkar, de ligger och rullar liksom. Mm. Men då tog vi ett totalgrepp och tittade över avtal. Så då kom vi ner lite i pris. Ja. Mm. Om du skulle göra en önskelista på vad leverantörer skulle kunna göra bättre, om du tänker helt fritt. Rent egoistiskt för vår del, vi håller på mycket med logistik såklart eftersom vi skickar ut paket hela dagarna till flera ställen i Europa. Så vi hade ju önskat att logistikföretagen var lite mer flexibla. De är ibland lite tungrodda kan jag tycka. Vi vill komma snabbt ut i Europa och gärna ha upphämtning dagligen och gärna att man skickar ut till ombud dagligen också. Hade vi önskat oss. Mm. Varför har ni valt att inte lägga ut logistiken utan ha den själva? Vi är så duktiga på det nu när vi har övat i så många år så att jag tror att det hade varit sämre för oss att lägga ut den. Vi flyttade nyss till nya lokaler här för 2 år sedan och då tittade vi på alternativet att ha tredjepartslager istället. Bara för att hålla koll på vad alternativet skulle kunna vara. Och det var ganska tydligt då tyckte vi att vi hade kommit till en punkt där vi hade tagit in så mycket kunskap så att vi var bättre på det själva. Och sen, vi vill ju vara nära våra kunder och jag tror att det är väldigt bra då att vara nära sina produkter fysiskt. Att kunna gå ner på lagret och ta i produkten som man säljer. Mm. Vi ska titta lite grann på expansion. Ni är ju ute i 5 länder nu. Mm. Och ni har jobbat en hel del med PR och specifika produkter.
Kan du berätta om det? Men vi gör så att så fort vi får in en rolig, kul produkt som är ny i något land så kontaktar vi tidningar och tv och alla typer av medier, bloggar och så vidare för att få med den på så många ställen som möjligt. Bland annat fick vi med, det var en sån stor händelse på vår tyska marknad, vi fick med Der Spiegel, en sån här liten sound racer som man sätter in i sin Skoda och så låter den som en Ferrari istället. Så den, när den kom med Der Spiegel så såg vi direkt på siffrorna och vi sålde väldigt bra det dygnet. Och det var lite sådär att ni fick lite mer smak på att ni ville expandera ännu mer till Tyskland. Precis. Men det är en svår marknad. Den är väldigt svår, det är mycket lagar och regler och... Och så, och sen är det en annan kultur. Det känns som att vi är ganska lika varandra i Norden, tycker jag. Men i Tyskland så är det ändå lite som skiljer. Jag tror också själva utbudet och produkterna kan vara lite... Att de vill ha något annat kanske ibland. Men jag tycker att vi i Skandinavien eller i Sverige upplever Tyskland som så här skräckmarknad. Mm. Är väldigt prisutsatt och konkurrensutsatt. Men det var ingenting som avskräckte er. Nej, vi tyckte nog det skulle vara spännande att testa. Det är ju en jättemarknad och det känns som att det finns en stor potential. Fan vad grymma ni är, det är så man ska tänka. Men, och sen har det ju betytt mycket för er också att ni har personer som pratar modersmålet, precis som vi pratar med peers. Framförallt på den tyska marknaden som jag förstår. De vill ju helst kommunicera på tyska. Speciellt i Tyskland. Ni har ju växt ganska fort under några år. Vad har varit de största utmaningarna och... de största svårigheterna? Men det svåra tycker jag är att när man växer så snabbt att organisationen ändras hela tiden. Att den står liksom aldrig still utan det är nya förutsättningar månad till månad i princip. Så det är en jätteutmaning. När är man mest sårbar skulle du säga? För oss, för vår del har det varit med kapitalet. I och med att man växer så himla snabbt så tar man på sig nya kostnader och ska flytta till större lokaler som kostar mycket och sådär. Och så hänga med hela sifferbiten. Och det är ju, för man ska komma ihåg att du och Christian, ni pluggade ekonomi. Så att man tänker att ni har ganska bra koll på ekonomin. Men så när vi pratade så sa du det att du trodde att man gör oftast ett misstag att man inte anställer en riktigt vass CFO i tid. Kan du berätta om det? Nej, men jag tror det är lätt hänt om man växer snabbt och vi har visat plus varje år. Så då är det lätt att man kanske fokuserar på andra lite roligare problem än de ekonomiska och bara kör på. Liksom. Så vi anställde en ekonomichef lite för sent. Så vi förra året fick vi ett tråkigt minusresultat och vi har gått plus varje år ända sedan vi startade. Så att, det var ett tecken på att vi inte hade riktigt koll på siffrorna. Men ni tog in kapital förra året. Kan du berätta om det? Vi tog in kapital, ett företag som finns här i Stockholm som heter Spiltan. Som kom in för ett år sedan. 30% av aktierna har de nu. Var de i ett bra förhandlingsläge då när ni hade visat lite sämre siffror? Ja, det kanske de var. Fast ni är väldigt nöjd med det. Ja, vi är jättenöjda med dem, absolut. De sitter på mycket erfarenheter som vi kanske inte har varit med om innan. Vi har samma agenda med företaget, så det är jättekul. De vill inte göra att vi ska göra någon exit och vi vill inte göra någon exit, utan det är liksom långsiktigt tänkande. Så det är bra. Och sen har ni tagit klivet med en .com-adress. Eller vi ska göra det. Vi har ju vår coolstuff.com, så vi ska lansera på den så småningom. Och sälja till hela världen är det tänkt. Och det vet jag, det var en av de bästa sakerna som ni har gjort, att skaffa .com-adressen. Ja, det är ju sköna möjligheter, men det var ju ganska dyrt. Vid det tillfället var vi, jag kommer inte ihåg exakt vilket år det var, men det var länge sedan, och jag tror det var 2008 eller något sånt där. Marcus säger att jag så virrig med siffror, så jag ska verkligen inte säga det. Skitsamma, det var ett år. Och då vet jag att styrelsen var så här, nej, det här är alldeles för stor investering, det här kan ni inte göra. Men vi lyckades få över dem i alla fall, så vi körde på det och det har varit jättebra. Så vi är väldigt nöjda med det. Vad är den roligaste saken ni har sålt, Kajsa? Det är svårt att säga. Just nu säljer vi en Segway på ett hjul som kostar 19 000 som vi har sålt några av precis. Och det är kul att se att vi kan sälja både saker som kostar 59 spänn och något som kostar 19 000. Verkligen. Vad är den bästa lärdomen från den här resan? Jag skulle nog säga att det är tusen saker, det är jättesvårt. Men jag tycker ha koll på logistiken, det tycker jag är jätteviktigt och det tycker jag vi har haft.
Och sen så då, med fast i hand, skulle jag ju tagit in en ekonomichef tidigare. Vet du vad, Kajsa, jag är jätteglad att du kom hit. Mm, tack. Och att du finns i Malmö, där jag bor. Yes. Tack så jättemycket. Tack själv. Får jag ta en selfie bara? Det här är nästan min... Det är min liten jämnbördig. Det är Lins idol, Kajsa. Jag känner mig lite starstruck. Jag vill också vara med. Men då är det inte... Nej, okej då. Helst själv. Tack. Tack. Vad grymma ni är. Det är samma, lite annat.